ready here? We are ready. We're waiting for the audience, public. Yeah. Yes. Diskuterar ni samhällsproblem eller? Ja, vi diskuterar min stryk. Jaha! Ja, men det är ju roligt. Ja. Det var som var skyldig till att trampa genom golvet. Ja, det var han. Var det du? Nej, det var jag. Alltså, var det, det du? Var jag. Jaha. Ja. Nu måste se vackra ut igen. Ja. Okej då, skit i det. Det ser ut som ni gör. Ja. Och nu kommer jag. Ja, nu kommer Veronica. Ja. Ja, men här har vi ju... Yeah.
Det går bra, det går bra. Det var 2008, så det är ett tag sedan nu. Tänkte på det här, nu har det ju varit, vi har haft en fantastisk, vi ska börja med att småprata lite, vi har haft en fantastisk sommar, eller hur?
med fint väder och härligt och så. Och man har ju gått förbi många trädgårdar och det har varit mycket trädgårdskring och grillfest. Den var fulla. Och grillfesten i år. Var det Kalle? Var det han med trassligt hår? Vem var svinet? Vem var sommarens old oh no? Vem var fullast? Var det han som kallas Joe? Nej, det var inte Janne. Åh oh, nej, och inte heller Svenne. Nej, nej, och det var inte Martin. Åh oh, nej, och det var inte Bengan. Åh oh, nej. Ja, det var jag som var fullast. Bravo! Tack så mycket. Nu har vi rätt ut det. Det är alltså en minimusikal som utspelar sig på ett möte för trötta kulturarbetare. Och jag spelar alla rollerna. Det blir bäst så. Och har gjort musiken också. Jag heter Kristina Bäckenbäck. Och jag är skådespelerska, dramatiker, regissör och upptäckare. Jag tycker det är så jävla intressant. Att få virvla runt i det mänskliga psykets alla vinklar och vrår och gå vilse i gränderna, för gud vad man går vilse i gränderna när man ska försöka förstå människor. Egentligen så är det ju inte jag, det här är ju ett möte för trötta kulturarbetare. Men det är ju egentligen inte jag som håller i den här gruppen, utan det är Agneta. Agneta kunde tyvärr inte komma, för hon var så jävla trött. Men hon har skickat en hälsning. Hej och förlåt, för att jag inte kunde komma. För att jag inte kunde komma idag. Jag stannar hemma. Kunde inte komma. Jag får komma en annan dag. Kunde inte komma. Jag stannar hemma. Kunde inte komma. Jag kommer en annan dag. Jättekul att få komma hit. Tack Stina. Tack. Strålande. Ja, okej, ja. Ja, det blir bra. Ja, okej. Ja, det går. Yeah.
if you got to go, go now. Or else you got to stay all night. You gotta go. It's alright. You gotta go. Go now. Or else you gotta stay. Yes, the answer is. Sis visat en mycket bra film. Oj, ja. Oj, kolla då. Det är jag och en kompis. Har du kompisar? Ja, det var jag och vem var det? Och jag och min senaste kompis. Så. Vänta så, det var ju, vänta så. Är du med på bild nu? Ja, det var det också. Det är fantastiskt fint. Ja, det är bra köp. Är ni sugna för det? Ja! Men det kommer bli lite crazy. Alltså, talking. One, two, three, four. I Torrlösa, hallå! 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 Är ni varma? Hej!
Thank you.